Hej, Lisa Laskarides heter jag. Just nu sitter jag i svenska stolen i FNs säkerhetsråd. Den 29 september i år i Dallas så ska jag berätta om resan hit och hur det var att jobba med kampanjen och med den politiska ledningen för att få den här platsen. Jag ska även berätta lite om Svea New York och hur vi tillsammans i styrelsen har jobbat med att förnya och föryngra organisationen. Hoppas att vi ses där. Hej då!